Välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på en riktigt härlig festrätt som funkar ikväll eller i helgen. Man får välja själv. Jag kommer ha en hel torskrygg här som vi ska baka i ugnen till perfektion. Torsk är ju svårt att bjuda många på och få den där perfekta innetemperaturen så det är fortfarande saftig och härlig. Men jag ska visa er hur man gör det. Det kommer bli räkor, det blir gurka, det blir brynt smör, det blir citron, det blir dill. Allt det där goda som jag vill ha till. Och självklart potatis som passar jättebra till fisk. Potatisen är på och jag kommer direkt börja salta fisken så vi får in den i ugnen. Ja, om man köper in torsken direkt och ska tillaga den samma kväll så saltar man riktigt ordentligt. Men om man har lite tålamod och kan planera det här så tycker jag absolut bästa resultat är att torsken är rimmad. Då lägger man en 3% saltlag över natten. Då får han perfekt saltmängd över hela torsken. Men det här är ett sätt i alla fall om man köper in samma dag och vill äta samma kväll. Men annars är det saltlag som tycker jag är absolut godast. Ja, nu ska vi salta upp det riktigt ordentligt. Vi ska på med citronskal, ska gnida in en olivolja. Och så ska vi lägga över det här i en form. På med plastfilm. Ja, plastfilm. Och in i ugnen. På 100 grader till en innetemperatur på cirka 50 grader. Viktigt nu när man kör hel fisk som jag gör här är att ha skinnet kvar på. Så man bakar med skinnet på. För sen när vi serverar det här, då kan vi bara dra skinnet lite försiktigt. Och fisken håller ihop. Smart va? Nu ska jag skala gurka. Jag kommer slarvskala lite härligt. Sen ska jag skära ner små fina bitar. Och så ska vi vända upp det här med brynt smör. Det kommer bli räkor och det kommer bli citron som vi sen ska toppa och potatis med. Vi kommer servera allting på samma plåt. Väldigt viktigt. Jag tycker det är jättehärligt. Smöret i. Och du ska bryna smöret. Och det kan ju låta lätt i många ögon. Eller öron. Men det här är inte. Jag vill att det ska bli nötigt. Ljusbrunt. Jag vill inte att det ska bli för hårt brynt. Och det gör man lättast då att gå på medelvärme. Och ha järnkoll. Det går för långt. Det drar på en kall disktrasa någonting. Så att man avstannar processen så snabbt man bara kan. Nu är smöret brynt perfekt, men väldigt viktigt nu är att gurkan, som har mycket vatten i sig, och räkorna, att de går i precis när allting är klart. Fisken ska vara klar, potatisen är klar, för gurkan vill vi inte ska vattna ur, vill vi ha kvar lite spänst i den. Räkorna får absolut inte bli överkokta, de är ju redan kokta, utan de ska bara värmas. Och så lite dill och citronskal. Och gör man det här i perfektion så kan det bli hur gott som helst. Jag har bakat torsk till perfektion. Jag har dragit skinnet, saltat lite. Potatisen här är delad, lätt mosad. Perfekt att servera till alla. Bara fram med det. Nu, det sista då. Ska vi värma på smöret i med gurka, i med räkor. Vi ska toppa det här sen med citron, krassedill och forellrom. En fantastisk middag för ikväll. Eller varför inte för helgen. Receptet finns på kök.se. Tack för mig. Hej då!